Hej vänner, idag så är det dags att starta ännu en second hand och loppisvideo och jag är så taggad. Jag har inte tänkt att jag ska åka liksom på en loppisrunda specifikt just idag, utan den här videon kommer handla om flera olika dagar. Egentligen så här en loppis-sommar med Elin Kero, tänker jag, så den här videon ska vara. Så att jag har egentligen bara åkt ut hit till, jag vet inte skjutsingen vad jag är, men så här ser det ut på skylten i alla fall där jag sitter. Vi är nordost om Örebro just nu, ute på Vischan. Jag ska till ett ställe nu som heter Vintage Karameller som jag har varit på en gång bara, men det är redan en av mina favoriter för att det är så otroligt mysigt där. Och hon som driver Vintage Karameller, Emma-Klara heter hon. Hon är så himla härlig och det gör ju bara saken bättre. Alltså jag älskar när man kommer till ett loppisställe där man får ett sånt himla varmt mottagande. Men som sagt, superhärlig Emma-Klara som jobbar här. Supersnygg location, alltså med landet och allting. Supersnyggt, liksom det känns som man kommer in på loftet på en lada när man kommer in där med allt trä. Så fina handplockade saker, alltså oh my god. Och nu ska ni få hänga med mig in och kika om jag hittar någonting idag. Still in the ashes when you get dressed and leave. Oh, I better look for matches before it starts to feel. I will burn it down, I will burn it down. This is not my home. It's a long hard fall from the top of the world, but it's finally over, finally over. I gotta last 1 minute just to get out alive, so I keep it together, thinking it's not forever. Jag tänker att istället för att jag samlar på mig alla mina fynd och visar i slutet av videon som jag gjort tidigare, så ska jag efter varje stopp nu visa vad jag har hittat där. Enklast för mig och kanske roligare för er, jag vet inte. Men jag gjorde i alla fall lite fynd. Jag kan ju börja med att visa att jag köpte de här två inte på Vintage Karameller utan i den här butiken som finns på nedervåningen. De hade 30% där och jag tyckte att de var så himla fina, gulliga. Så att man kan ju ha blommor här i, eller så funderar jag faktiskt på om man ska ta ut plasten och ha de här stående någonstans. Cute. Elin och hennes korgar. Gäller tydligen inte bara second hand. Well, sen så hittade jag 2 stycken fat och det här är ju uppe på Vintage Karameller då. Så först och främst så hittade jag det här jättegulliga fatet som jag funderar på om jag ska ha som tvålfat. För att jag har en tvål nu som ligger helt utan fat och klart man kan ta vilket fat som helst. Men det är så kul att jag tänkte att jag ville ha ett tvålfat igår och så hittade jag det här supergulliga idag. Kommer passa perfekt. Sen så hittade jag ju till fat. Jag har ju börjat samla på gröna omaka tallrikar. Så då hittade jag den här. Åh, så fin. Ni måste få se när jag kommer hem mina andra fat som jag hittat. För att innan jag startade den här videon så gjorde jag faktiskt 3 till fynd på just gröna tallrikar. Så det måste vi kika på. Och sist men inte minst så hittade jag den här printen eller vad man ska säga. Det är urgivet ur någon bok eller någonting. Vilket jag tyckte var lite coolt. Snyggt också. Det fanns massa svartvita bilder som man kunde välja på. Så står det fotografens namn där i hörnet. Och jag tyckte att den här var så clean och fin. Så finns det en annan på baksidan också. Ganska cool den också. Men jag kommer nog köra på den här. Det var den som fick mig att köpa den i alla fall. Jag överhörde några andra kunder när jag var inne på Vintage Karameller att det var en mamma som gormade om att allting var så dyrt och så vidare. Och jag
vill bara säga liksom, när det handlar om sådana här saker, att jag tycker inte att det kan bli dyrt när det är second hand. Alltså allting är i förhållande till vad hade den här kostat om du hade köpt en ny delvis då. Och sen också så här, vad är en pryl värd för dig? Jag menar så här, någonting som kostar 50 spänn kan ju vara världens kap för en person, men världens alltså skit för någon annan. Det beror ju på vad man själv uppskattar för någonting och vad man själv sätter värde i och sånt där. Jag tänker liksom bara, vad är saker värda för mig? Och om det inte är värt det för mig så är det inte dyrt. Det är bara liksom så här, jag är inte rätt person för den här prylen liksom. Plus också att det finns ju 3 stycken olika typer utav platser som man kan köpa second hand på. Delvis så finns det ju den typiska liksom släng ihop slafsloppisen där det finns hur mycket skit och bös som helst. Ingen sortering överhuvudtaget. Det är så mycket, inget är tvättat, inget är rent, ingenting så här. Där kan man ju göra världens kap på det sättet att man kan hitta superbilliga, snordbilliga grejer. Men det är också så här, det krävs ju sin person att orka gå igenom alla de där typerna av sakerna. Sen så finns det ju liksom som Röda Korset eller Erikshjälpen och sånt i stan där det är så här aningen tvättat i alla fall innan. Det är liksom aningen fint uppställt och sorterat för att man ska hitta saker i butiken. Men det är fortfarande väldigt mycket krimskrams och sånt. Men då blir det dyrare än på loppisen. Och sist men inte minst så har vi ju såna här liksom speciella second hand som vintage karameller. Det du betalar för på sånt här ställe, det är ju att en person för det första gjort ett fynd åt dig. Du behöver inte leta någonting. Du kan bara komma hit och göra liksom hitta hur fina saker som helst. Så dels det, men också att personen bygger ihop så här stilleben och stylingar för att du ska kunna visualisera hur de här olika sakerna ska kunna se ut hos dig. För det är ju liksom det som är det svåraste med second hand. Att så här, kommer man till en sån här skitrörig skräploppis så är det jättesvårt att visualisera hur de olika skräpprylarna ska se ut hemma hos dig. Och det blir lätt så att man bara drar ifrån för att man orkar inte och man kan, alltså det ser bara ut som ett soptipp typ. Så att jag blir lite pissed off när folk klagar på att det är dyrt second hand. Dels för att det kommer aldrig vara så dyrt som att köpa saker nytt. Och det är också för en bra grej. Och sen också att man får försöka se det till vad det är. Vad är det för ställe du är på och handlar liksom. Nu fick jag det sagt. Nu åker vi. Vad lyxigt för er att ni bara kan vänta typ 2 sekunder så blir det en ny loppisrunda. Men för mig så är det ju så att det har gått ett par dagar, kanske till och med att det har gått en vecka nu sedan jag var ute sist. Och det är dags för mig att bege mig norrut mot Nora och Lindesberg där jag ska gå på loppisrunda med 2 kompisar från Stockholm. Så att min kompis Annika och hennes kille Magnus kommer hit för att joina mig. Och jag och Annika skulle ha gått på loppis tillsammans i Stockholm, men jag flyttade ju hit så det blev inte av. Och då är det ju superpraktiskt att hon kommer hit, de kommer hit och så kan vi gå på loppis tillsammans här istället. Den här loppisen är asmysig. Alltså jag gillar att de har lite av varje. Eller så här att man kan kolla på lite saker, man kan köpa blommor. Det stod att de hade ägg och potatis också.
fan. Nu har jag kommit hem från loppisrundan och jag tänker att jag ska visa er vad jag hittar för någonting innan jag packar ihop allting och bär in det. Och första stället som vi var på var ju på Stadsmissionen och där hittade jag 3 tavlor. Jag brukar liksom inte titta på tavlor, men jag sprang förbi och såg först den här tavlan som alltså är ett John Bauer motiv. Så det är ju en poster som någon har ramat in och jag tycker inte att själva ramen i sig är så himla snygg. Skulle kunna bättra den, eller så plockar jag bara ur helt enkelt motivet eftersom att jag älskar John Bauer. Så det kände jag att det var perfekt. Och när jag blev helt lyrisk över det här så såg jag att precis bredvid så fanns det ett till utav John Bauers motiv. Och jag kunde liksom inte bara lämna dem. Så att nu har jag 2 stycken som jag tänker att jag ska... Jag tror att jag kommer plocka dem ur ramarna faktiskt. Alternativt att jag betsar dem. Vi får se. Det här kostar i alla fall 35 kronor styck. Och då får jag både välfungerande ramar och snygga motiv. Och när jag också var på ramavdelningen så hittade jag också den här ramen. Och jag älskar ju den här typen. Det finns väldigt mycket av det här när man är på loppis. Den här typen av ram. Gulnad passepartout. Och så älskar jag såna här supersimpla liksom motiv. Som jag egentligen skulle bara kunna dra några streck själv. Förmodligen. Men jag är alldeles för... Alltså jag tycker att det är så himla svårt att göra grejer på beställning till mig själv på det här sättet. Så jag blir alldeles så himla glad när jag hittar någonting second hand i den här stilen. Så ser motivet ut. Jag tänker att den här är den perfekta liksom, motivet när man vill styla någonting utan att ramen i bakgrunden tar så himla mycket plats. Också på Erikshjälpen så hittade jag 2 stycken såna här skålar för 10 kronor styck. Det här antar jag är någon form av dessertskål. Det är i alla fall det som jag har tänkt att jag ska ha det till. Det ska vara snyggt och kanske ha i glass eller chokladmousse eller lite jordgubbar eller vad som helst. Så fina. Sen var vi på ett till ställe i Lindesberg som jag inte kommer ihåg vad det heter. Men det var ju det här fina som var utomhus med växthusen och det här. Och där hittade jag en tallrik. Surprise, surprise. Den här gången blev det med blått mönster. Men jag tyckte att den här var så himla simpel och mysig. Den kostade 15 kronor. Sist men inte minst så var vi på ett ställe utanför Nora. Och som jag inte heller kommer ihåg vad det heter. Men där hittade jag 2 sådana här, ni vet som ni kanske har sett. Som man lägger i botten på vaser. För att när man stoppar i växter här i så kommer det hjälpa dem att stå upp på ett schysst sätt i vasen. Och det här är någonting som har blivit superpoppis att hitta second hand. Det är jättemånga som lägger ut sån här på Instagram att de har loppat såna här. Och jag har en sån här stor sedan innan. Men jag har så många små vaser så jag är väldigt glad att jag hittade i den här mindre modellen nu. Så ja, det var det som jag hittade idag. Nu får vi se när jag beger mig ut nästa gång också. Hej på er! Idag så är jag på ett ställe som heter Åsta Antik. Och det här ligger typ en bit från Glanshammar. Så det är typ 10-15 minuter tror jag utanför Örebro eller sådär. Supermysigt ställe. Jag har inte varit här förut utan jag har fått tips dels via er på Instagram. Men också så har jag en vän som precis hade varit här som tyckte att jag borde åka hit och det skulle vara min smak. Så att jag är super nyfiken på det här stället. Det ser ju hur nice ut som helst från utsidan bara. Så att...
Och också, precis som det här jag sa med vinterskarameller i början av videon, så älskar jag ju när man kommer till en loppis och så är det så trevliga personer som driver loppisen. Och det är precis samma sak här. Alltså så trevligt ställe, trevlig man som jobbar här. Och såklart så hittade jag även någonting här. Jag kan säga direkt nu att det här stället var ju verkligen så här extremt, vad ska man säga, men så verkligt handplockade grejer, riktigt gamla grejer, märkta saker. Det här känns som ett ställe som man åker till om man är ute efter någonting specifikt och vill ha någonting utav, ja, men så här, olika gamla märken och så här. De hade ju extremt mycket så här kristallkronor bara, så jag tänker folk som har någon så här gammal sekelskiftslägenhet som vill ha någon kristallkrona i sin matsal ska ju definitivt åka hit och kolla på de kristallkronor som han har här. Det finns hur mycket gamla saker som helst. Jag menar så här 1700-1800, sekelskiftet 1900-tal. Alltså det är riktigt gamla grejer. Speglar, tavlor, som sagt massa lampor, bestick, serviser, stol, alltså hur mycket som helst. Och jag hittade först och främst en vas till alla mina blommor nu som jag kan plocka i trädgården. Och den ser ut så här. Så en beige, hög, smal vas, och det jag tyckte var så himla nice med den var det här formen på den. En svensk tillverkad, sa han som drev butiken. Och sen så hittade jag en sjukt otippad grej som inte är till mitt hem, utan det är till ett dockhem faktiskt. En liten karaff som man gör så här som en äkta youtuber. Nej, men så ser ni eller? Hur liten och gullig som helst. Och det här är någonting som jag inte har berättat för er. Jag och mamma planerar att vi ska renovera ett gammalt dockskåp. Att vi ska göra om ett gammalt dockskåp. Och det här är någonting som vi har pratat om jättelänge. Så att det är inte så att det är någonting som kommer hända i år, utan det kan hända de närmsta 10 åren. Alltså det är när vi känner för det, har tid och sånt här. Och det är ett gammalt dockskåp som mamma lekte med när hon var liten och som har stått hos mormor, så jag och min syrra och våra kusiner har lekt med det hos mormor. Och nu har vi det, och det här är sånt där typiskt dockskåp, jag kommer inte ihåg vad de heter just nu, men jag vill göra om det så att det blir super stylish. Alltså där, byta ut den här plasten i fönstren och sätta på så här spröjs och grejer, byta tak och fasad, alltså allt, göra om. Och det som jag tänker väldigt mycket på nu när jag är ute och loppar och sånt är att jag tittar efter saker som jag skulle kunna använda i det här dockskåpet. Och vanligtvis är det liksom, vid något tillfälle så hittade jag en liten så här minikista typ som jag tänkte, vilken fin möbel. Men också så här att när jag är ute i naturen typ, så om jag hittar så här torkad vass så plockar jag på mig det för att man skulle kunna göra diverse, bygga egna möbler utav det och så här. Så alltid ögonen öppna efter saker som kan underlätta våran renovering. Så att jag är jätteglad över den här lilla karaffen, kannan, so cute. Nu ska vi kanske dra oss vidare. Och frågan är, nästa ställe som jag åker på får nog bli det sista tror jag. För att nu har den här videon blivit galet lång. Då är det dags för min absolut sista loppisrunda för den här videon i alla fall. Och jag vet inte, när jag startade den här så hade jag väl tänkt att jag skulle åka ut på så här lantliga loppisar utanför stan. Men sen så bara har jag inte riktigt känt för det. Liksom när det väl har, jag har typ planerat att jag ska åka iväg med kompisar och så har det inte blivit av. Jag har inte velat sitta runt i bil själv och sånt där. Så att idag så ska jag till min gamla hedliga favoritloppis, Livlinan, inne i Örebro. Och det ligger precis vid Ica Maxi, så det är perfekt. Man kan åka och handla samtidigt som man kilar förbi och se vad de har för någonting. För det är ändå det som jag känner är det bästa med att gå på second hand, att man kan inte bara dyka upp en gång på ett ställe och avgöra om det är bra eller dåligt baserat på om man hittar någonting eller inte, utan man får ju så här välja ut sina återkommande som man känner är ganska så här enkelt att åka till. Som till exempel att jag tycker att det är enkelt att åka till Livlinan för att det ligger precis vid Ica Maxi. Och så åker man dit flera gånger, helst en gång i veckan och kikar. Och till slut så kommer man ju vara först på plats när någonting spännande tas in. För de har ju så här ett lager, de får ju in en massa grejer, men allting ställs ju inte ut i butiken direkt till exempel. Och ibland är det ju så att
någon kanske har varit och lämnat in någonting för 3 dagar sedan som kommer ut precis när du kommer in, och det är då man gör fynden. Inte genom att så här, åka runt till olika hela tiden, utan jag tycker ändå att det bästa med second hand är att hitta sina favoriter och sen bara gå till dem hela tiden. Sen är det såklart kul just för omväxlings skull och testa på nya saker, och det var väl det lite jag tänkte med den här videon, men man är ju en vanemänniska, så att jag tänker att vi ska bege oss iväg i alla fall. Jag ska faktiskt göra ytterligare ett ärende, för att det har väl typ lite med det här att göra. Jag ska ju inte på loppis göra det här, men jag har hittat en hängmatta på Blocket som jag tänkte att jag skulle hämta. Jag känner nämligen att den här soffan som jag sitter i är lite i minsta laget för att det ska vara mysigt och bara ligga och slappa här ute. Och då tänkte jag, en hängmatta. Och istället för bara dra till Biltema eller Ikea och köpa en, såg att de hade en på Blocket som jag ska iväg och hämta nu. Och ni ska få hänga med. Så det här är Livlidan. Så här ser det ut här. Och där borta ligger Ica Maxi. Perfekt. Alltså, jag filmade nog knappt någonting där inne för att jag hade typ panik över att folk verkar tro att det inte finns någon pandemi pågående. Gud, alltså det är inte mycket, jag ska inte säga att det var mycket folk i butiken, det går att hålla avstånd till varandra. Jag stod typ helt själv vid en hylla och folk kommer från båda hållen och så här lutar sig in framför mig. Jag bara så här, kan jag få titta klart och gå åt sidan? Liksom, det verkar ändå som att alla försöker gå på tur, så att man får på ett led liksom, så att alla turer runt butiken går typ åt samma håll. Eller jag tycker att det vore det mest logiska att så här, är någon på väg in åt ett håll så följ efter och så försöker man maka sig med typ 2 meters mellanrum helst. Men nej, alltså kors och tvärs och gå förbi och slänga sig framför och man bara säger, ja, jag förstår att du är sugen på alla grejer som finns här inne och att du vill hinna först på de bästa grejerna. Det vill jag också, men ja. Så jag vet inte, jag blir inte så sugen på att ta kameran om man säger det. Men jag hittade 2 stycken grejer, eller i alla fall, eller jag räknar de här som en grej, men jag köpte 4 stycken glas. Jag filmade dem där inne. Säkert modern på, jag vet inte, 70, 80, 90-tal. Nej, jag vet inte, men det känns som någonting som farmor skulle kunna haft hemma. Men jag tror att det kan bli coolt för att när jag var med Filip hemma hos en tjej som heter Jessica som jag följer på Instagram. Hon hade så här gårdsloppis i 2 dagar för någon vecka sedan eller sådär. Och då fyndade jag typ, för att jag ville ha så här glas på fot. För att jag har typ bara så här traditionella saftglas. Och när det är grejer på fot så är det sån här supersköra glas som man inte vågar ta fram för att antingen man kommer göra sönder det bara av att hålla i det, eller så kommer man göra sönder det när man diskar det, och det tycker jag är lite jobbigt. Så därför har jag varit på jakt efter glas på fot som man kan ha när man vill göra vardagen lite lyxigare, men som också är så här lite kraftigare i sin stil så att jag inte behöver vara rädd för att göra sönder dem. Och i alla fall när jag var på Jessicas gårdsloppis så hade hon ett par glas som jag köpte där, och jag gillar ju att mixa. Och jag tror att de här skulle passa perfekt till det. Lite grövre, lite coolare. Ja, men alltså tänk er, alltså är det någonting som jag saknar så här, när det är en pandemi pågående, så är det att bjuda hem folk. Alltså det enda jag vill just nu
är att ha en middag i vår trädgård och duka upp fint med alla second hand fynd som jag har gjort och samlat på mig, och bjuda på riktigt god mat och sitta där och dricka i de här glasen. Alltså, nästa år kanske. Den andra grejen som jag hittade var som bara en beige fyrkantig dyna. Som jag brukar inte gilla att köpa såna här saker, för man vet aldrig var de har varit någonstans. Men det gick att ta av det här själva tyget från den här, så att jag kan ta den och tvätta den och sätta på den igen, så blir det jättebra. Och det som var så bra med den här var att den hade som en liten vad heter den, så här grip, en sån här som brukar vara under sockar på bebisstrumpor, sån här plastbitar som gör att det sitter fast bättre. Och jag tänkte att jag har planerat att göra som en kattbädd till Pachida, och då tänkte jag att varför inte använda den här och göra något litet mysigt tillhåll till henne. För hon har, alltså fram tills nu egentligen så har ju hon gömt sig väldigt mycket under soffan, och hon har också suttit väldigt mycket i fönstret, och i fönstret så har jag försökt att göra det mjukt med handdukar och sånt där. Men när det är så här varmt ute som det är idag till exempel, jag håller på att svettas ihjäl, så går hon ner ibland på golvet och lägger sig i hörnet, och då har hon faktiskt börjat lägga sig utanför soffan, så att hon lägger sig inte under längre och gömmer sig som hon gjorde förut, utan hon ligger faktiskt ganska öppet. Och det ser så himla, hon har lagt sig liksom på klösträdet, för där nere så är det lite mjukt under till. Så då tänkte jag att jag kanske skulle göra ordning. Hon kanske är redo för en bädd nu. Så att jag ska göra någonting mysigt på den platsen där klösträdet står, tror jag. Det ska bli så mysigt. Oh well. Nu ska jag dra vidare och hämta den där hängmattan i alla fall, tänker jag. Jag ska handla först. Men för er i alla fall. Jag kanske handlar emellan, men för er kommer det vara så här. Och så hämtar jag hängmattan, så att vi ses då. Look at this. Hur bra som helst. Vilket Blocket-fynd. Gud, det här var ett bra köp. Jag kände bara i morse när jag satt åt min frukost att jag klarar inte en dag till utan hängmatta. Jag ska ha en nu. Och lyckligtvis då när jag går in på Blocket Örebro så finns det en enda person som säljer en hängmatta. Precis en sån jag vill ha. Jag slängde iväg ett meddelande och hon svarade på typ 5 sekunder och här ligger jag nu. Oh my god. Råkade gräsa ner den lite för att jag blev så ivrig att lägga mig i den. Men alltså hur underbart. Här ska jag ligga och läsa. Sen tänkte jag även på en grej när jag var på livlinan nu. Att en sak som jag i alla fall aldrig någonsin kommer köpa nytt igen. Det är såna här gardinkrokar som man hookar fast i gardinerna för att kunna hänga dem i typ så här skenor och sånt där. Det fanns hur mycket sånt som helst. Alltså hur mycket som helst. Det fanns också så här mycket gardinstänger och allmänt så brukar det finnas alltid en hylla med så här pyssel och grejer. Typ det brukar finnas så här allt du behöver för att kunna sticka, för att sy, för att virka. Det finns så mycket trådar och garn som helst. Jag bara så här, varför köper jag allt det här i syaffärer när det finns second hand? Det fanns liksom sytrådar i alla möjliga färger, och jag också tänkte att det finns väldigt mycket ljus. Så att jag bara kände så här, har du något ställe som ligger nära din ICA-affär eller vad det nu kan vara, din skola, ditt jobb eller någonting, gör det till en rutin att gå in där och titta vad det finns. Och så här, om du behöver någonting så kan du också kila in där och se om de har det pysslet du behöver, och annars så finns det Blocket och Tradera och allting sånt här. Så att ja, jag tycker att det är för mig. Jag har ju gått från att köpa allting nytt till att gå mer och mer till att bara köpa second hand. Och jag tycker att det är lite så här, det är både roligt, spännande, det känns som att man är på skattjakt och man gör ju någonting bra. Och det blir som en utmaning också, bara kan jag lyckas hitta det här? Och lyckas man så blir man ju hur glad som helst. Ja, det här var allt för mig för den här videon i alla fall. Hoppas att ni har tyckt om att kika på den. Tumma gärna upp ifall ni vill ha fler second hand videos, och så ska vi såklart lösa det. Vi ses snart i en video här på YouTube i alla fall. Så ha det bra. Hej då!